det har varit liksom smooth sailing hela vägen. Har det varit några utmaningar? Utmaningen var ju att försöka apa efter Rolf. Det är väl den som jag kände var... Hur menar du då? Nej, men började med att han spelade in en vecka i början. Och sen så kom jag över till Trollhättan och satt i monitorn och bara ståkade hans rörelser. Precis, för du spelar ju Ove, fast ja. Ung då. Eller? Jo, och för mig blev det också som att jag har Ove som förlaga och även Rolf som förlaga. Men sen så tror jag vi ganska snabbt kom överens om att jo, men det är ju två olika Ove. Det är ju en Ove som någonstans har någon form av livsglädje kvar. Och sen så är det en annan Ove som, där den bara är bortblåst. Så att jag fick ju bygga min egen plattform lite grann ändå. Men hur stor chans tror du att ni har då att vinna det här? Jättestor. Ja. Nej, det är så svårt. Jag vet ju inte hur mycket filmer man tävlar mot. Jag vet inte vilka de filmerna är. Men vinsten ligger ju redan nu i att det här har hänt. Sen får man ju se allting utöver det här som en bonus nästan. Annars är man ju nonchalant. Filmen kommer ju visas nu för den här internationella juryn. Vad tror du att de kommer tänka när de ser den? De kommer tänka att fan vad sjukt, han pratar ett annat språk men ändå tycker jag att han liknar min pappa. Det är det jag tror. Jag tror att man kommer kunna hitta den här karaktären överallt på jorden. Och det är väl det som har gjort att det har gått så bra utomlands redan. Att man har en Ove i sin omnejd. Just att det är den här lilla berättelsen som på något sätt blir stor nu. För att den bara växer och växer. Det handlar egentligen bara om en gammal gubbe i ett bostadsområde. Och nu är han i USA. Hollywood. Ja, vilket är helt sjukt. Ja.